Kära tittare, välkomna ska ni vara till kvällens program med mig, Claes-Jörgen Wunderlich, och den alltid så ljuvliga Anita Sjögren. Med oss ikväll har vi en grupp som kommit ända från... Nej, om vi skulle ta och låta dem presentera sig själva kanske. Hello guys. Who are you and where are you from? We are Dabska, we from Poland. Gruppen kallar sig Dabska och kommer från Polen. This name Dabska, does it have any special meaning? Yes. Och ikväll, jag frågar alltså om namnet Dabska, men vi går rakt över till kvällens melodi. And this song you're going to play for us, what is this song called? Dream. Så, låt mig presentera för er ikväll låten Dream med Dabska. When
Fantastic, guys. Fantastic. Thank you very much.